Hej! Idag har jag med mig en fantastisk gäst som sätter upp mål och når dem. Välkommen hit, Tina Turner. Tack, tack, tack. Det här med att sätta upp mål och sätta upp en handlingsplan och nå dem. Vill du berätta lite? Hur gör du för att lyckas med allting du företar dig? Ja, det kan ni ju fråga sig. Men det har ju blivit ett invant mönster precis som allting annat. Och ju mer du tränar på det, ju bättre blir du. Sen så har jag kanske fått det genom sporten, därför att du lär dig väldigt tidigt att vara målfokuserad och det är liksom 1, 2, 3 som är det som jag ska jobba efter. Och det gjorde ju att jag har fått med mig det in till mitt vanliga liv. Och sen så har jag då utbildat mig inom olika områden och framförallt då med neurolingvistisk programmering som jag fattar tycker för. Kognitivt beteende, men NLP är väl det jag använder mig mest av de verktygen för att kunna nå målen. Och jag gör mindmaps. Jag har avstämning, jag ser om jag är på väg att navigera bort eller om jag är på väg att navigera mot dem. Och efter det får den ju hela tiden då kolla ut av sig själv. Mm. Och då blir det ju lättare att fokusera på saker och ting. Mm. Okej, okay. Så det här att fokusera, hur gör man för att stänga av så att man verkligen kan tänka i en viss... Du är ju rallyförare så du har det lite med dig, men om man nu inte är det... Nej, jag tror att det här med att fokusera det är i första hand mental träning. Det finns liksom inga genvägar där. Vi har ett visst antal tankar i skallen som produceras utifrån dig själv och beroende på din omgivning också och naturligtvis vad du tar in. Men att de här tankarna, när du får dem så att du känner att hjälper det här mig eller skärper det mig? Tanken. För att det färger ju resten av kroppen. Mm. Så att jag jobbar mycket med tankar och kunna styra tankar och känna att jag väljer ju medvetna val med mina tankar. Du har ju inspirerat en hel generation. Vad tror du det är du har som attraherar och får igång människor på ett sätt som är helt otroligt? Du, om jag ska vara riktigt ärlig så fick jag en så fin eloge förra veckan så jag måste berätta för dig. Och då känner jag så här, det var en kille som gick i femman. Jag var på en skola. Jag jobbar ju mycket med det här entreprenöriella lärande i skolan för att lärare och elever ska komma tillsammans och jobba som ett team. Och så var den här dagen på skolan, träffa elever i olika åldersgrupper. Den här killen i femman, han hade då gått hem efter skolan. Och hans mamma och pappa bovlar på tisdagen. Så han sa, mamma, idag kan inte ni gå och bovla. Nej, säger mamma, varför inte då? För att du och pappa måste gå och lyssna på Tina Turner. Och då kände jag så här. Det måste vara den finaste supporten kan ha en 11-årig kille på mellanstadiet som går hem och säger till sina föräldrar. Och det du säger när den kan inspirera, det som jag tror det är nog min positiva livssyn. Och just det här att jag har ju hundar som förebilder och känner att den ska kunna ge kravlös kärlek i alla möten med alla människor. Mm. Jag tror också att människor känner det, att det är äkta, det är genuint och det är liksom jordat, som jag säger då, i kroppen. Mm. Men hur gör du för att själv fylla på din energi? Då är jag mycket ute i skogen. Mm. Jag är mycket i naturen. Mm. Jag utbildar mig till power-yoga-tränare. Eller lärare blir jag ju då. Men, och det tycker jag är jättebra. Jag kör mycket för mig själv eftersom jag är i sådana miljöer där det är väldigt mycket människor. Så att den tiden jag själv är väldigt gött att vara med sig själv och sina tankar och kunna fokusera. Och ha lite övningar, mentala mönster sådär som du kan testa dig själv lite. Så att du utmanar dig själv också. Mm. Du ska ju följa med oss nu till en hälsoboostresa i Spanien och det ska bli så kul att få nöjet att ha dig där. Vad kommer du bjuda på? Det kommer ju att bli en mix. Jag tror också att den här gängen som kommer att åka ner, de kommer att komma tillbaka och vara alldeles förälskade, tror jag. Det är den känslan jag har och det är det också jag tror med Agneta tillsammans att vi ska förmedla. Det här att verkligen vara stolt över sig själv, sätta upp mål. Det behöver inte vara stora mål, men det är bara i första hand utifrån mig att få en känsla och en trygghet i sin vardag. Mm. Och kunna sätta upp de målen. Ja. Så för dig som vill bli förälskad, följ med Tina Turner här till Spanien. Om allting var möjligt, Tina, hur vill du bidra då till ett hälsosammare Europa? Och det håller jag på med, trot eller ej. Så jag håller på med nya produkter och jag kan inte presentera dem just nu, men kanske då när vi är på hälsoveckan. Ja. Så är det ett nytt tillvägagångssätt som ska kunna hjälpa alla i familjen att få en bättre kontroll på sitt hälsotillstånd. Och utifrån det, för har du inte koll på cellerna i kroppen så är det väldigt svårt att
blomstra ut som den vackra varelse du är. Så att där börjar det och den det håller vi på att jobba på. Så förhoppningsvis då när vi är där så kan jag berätta om det. Så att det blir spännande. Ja. Så om allting är möjligt om 5 år, var ser vi Tina då? Och om du tänker på alla de projekten jag har så skulle jag säga till dig, just nu vet jag ingenting. Det är som en enda stor virvelvind i mitt liv. Okay. Så att jag har, men Mellanöstern kommer jag att jobba med nu. Jag är erbjuden 2 jättefina jobb där nere för framtiden som är på heltid. Det har med miljöaspekten och bilindustrin att göra. Hälsodelen jobbar jag för att jag själv brinner för att jag vet hur viktigt det är att hålla kropp och själ i ordning för att få kvalitet i varje dag du lever. Så att det jobbar jag också på med det här projektet. Men jag är säkert egen företagare. Jag kommer att driva det här med miljö och hälsa och hoppas att kunna påverka människor så att de ska kunna blomstra och få sitt lyckliga liv här på jorden. Okej. Men då ses vi i Spanien. Det gör vi. Jag längtar. Ha det bra. Tack.